Veckans Sparpodd gästas av Ludvig Pettersson. Han är VD för börsaktuella Savelend. Han startade första bolaget som 11-åring, blev pokerproffs därefter och sen 2014 driver Savelend som han nu då innan han ska fylla 30 tar till börsen. Det blev ett samtal om entreprenörskap, aktier, investeringar. Helt enkelt en massa gött. Nu tar vi och kör igång. Jag säger hjärtligt välkomna till sportpodden Ny vecka. Denna gång gästas jag av Ludvig Pettersson. Välkommen! Tack, kul att vara här. Ja, men du kul att ha det här. Du, ni är ju snart börsaktuella. Är på väg in till First North med mm. Saveland. Yes. Så det är ju lite extra roligt, men sen tror jag att vi kommer hinna snacka en hel del om börsentreprenörskap och lite allt däremellan. Det tror jag också. Ja, för Saveland är ju lite din babys. Absolut. Som du har byggt sedan 2014. 2014, så inte fullt en tonåring, än, men snart ja. börjar skolan nu i alla fall. Ja, den det börjar skolan nu ändå. Mm. Hur känns det att liksom ta det till börsen? Var det målet från början? Någade man ha ett sånt mål? Någonstans så tror jag det. För att man, eller man, jag var ung och naiv 2014. Och jag, att jag, eller så här, jag gjorde en intervju när jag var 18, som inte var så ödmjuk. Men kontentan av det hela var att jag ska, jag ska vara börs innan jag är 30. Oh. <laughs> så jag vet inte om det är inte lägga det under medvetet. Och nu klarar det om allting går som det ska med typ tre månaders marginal. Och jädrar. Så du fyller i augusti någon gång? September. September. Ja. Wow, du, då får vi verkligen hoppas att allting går som <laughs> det ska och sådär. Men du jädrigt kul. Eh, och jag vet att någonstans det där har man hört då att det är väl typ en av de yngre VD:erna på Börsen. Mm, jag ja. tror det. det har vi sagt. Jag, jag har hört det nu i några intervjuer på slutet men inte dubbelkollat det. Nej. Men det Efter ett de säger... blir det så här bara självspelande. Ja, så men exakt. Nu... nu är det sant. Ja men nevertheless hur, kän hur känns det? Liksom? Det är ju En del som kommer att tycka att ah, 29–30-åringar ska de vara börs Klarar man det? Ja, man klarar det. Ja. för att du, du orkar springa mycket längre. än någon äldre. Och också ja. Sen får du liksom se till att omge dig med bra människor både i styrelse, och ledningsgrupp och anställda. Ja. Nej, men så, är det, så är det. Och eh, nu liksom, när vi har snackats, lite så där- jag märker ju mellan raderna att du är nog kanske inte som gemene 29–30-åring. <laughs> Det känns som att du har ganska högt tempo. Liksom sådär. Har, har det alltid varit så? att det ska vara mycket igång? Ja, men det Vad skulle händer? jag säga. Ja. Ja. Och det är från barnsben så jag har jag drivit bolag sen jag var 11. Och <laughs> började liksom leva på när jag var 15, fram till jag var 22. Reste och ja, Högt tempo, helt klart. Ja. Men okay, så att, Har du drivit bolag sen du var 11 och, och börjar liksom bli 30? Då är du ju mer erfaren, kanske företagsmässigt. Än en del vd som är 50. Precis. Men vad, vad började du med? Vad var det för bolag? Då nu. Då var jag en eh, kort, tjock datanörd och spelade Counter-Strike version 1.3 och 1.5. Och så gjorde vi turneringar på helger till en början för datorspelande ungdomar som var 13–30 år. gjorde turneringar och liksom arrangerade. Det var ju Mirk och Quakenet och grejer. Det hette FaxUp. F-A-X-Z-U-P. Eh, väldigt sökmotorvänligt. Eh, och eh, du bara de här tävlingarna online? Ja, liksom. online, och sen så var vi även på eh, vanliga LAN eh, och liksom höll i turneringen. Och var admins där. Så vi hade några av, eller från organisationen som åkte till Sydkorea tror jag var, var bland annat och liksom var domare på något VM eller OS. Och något sånt. Eh, inte OS, men något slags VM. Ja. Så Det var ju supercoolt back then. Men det här är ju ett bra gäng år sedan. Det fanns ju liksom så här, online gaming var ju fortfarande supernytt. Mm. Så att Det kan ju inte ha funnits mycket prispengar. och allt det Nej, där, allt alltså, Folk var ju nöjda med att få ett par headset eller liksom ja, okay. en musmatta. Ja. Eh, och sen så när, när jag började på gymnasiet blir då, då, var det inte så coolt längre. Så Då la man liksom bara ner från en dag till en annan. Det här med en exit eh, fanns ju inte på Nej. kartan. Men, hur funkade det rent praktiskt? För du måste för att kunna ha en enskild firma... och, aktiebolag ja, och så vi, där, vi var... Du behöver ju vara myndig. Precis, Vi var en ideell förening. Okay, ja. Som jag minns rätt så fick pappa skriva på något papper så att liksom, över för mina eller något liknande fick liksom, godkänna att vi startade det hela. Ja. Så att föräldrarna var absolut involverade och skrev under saker. Ja, okay. äh... ja. <laughs> och så bara fick du göra din grej. Du, ja, det var väl en hobby jag, liksom, att spela dataspel och sen kunna arrangera absolut. turneringar? Det är ju bara nice med polarna. Men otroligt driftigt av det ändå. Eh, vad var det som gjorde att det liksom trillade in på poker sen? Då? Eh, vi har kortspel i familjen. Ja. Eh, ma både Mamma och pappa spelar bridge. Mamma har vunnit SM 6–7 gånger. Kanske, ja. och pappa har spelat i elitserien i bra många år. Så att liksom Steget från dataspel till kortspel när pokerboomen kom var inte särskilt stort. Och Då fick jag också chansen att sätta in 500 kronor via pappas Svenska Spel ja. och sen liksom spela upp eh, det. Men var det bara online poker, eller körde du även? Eh, online första tre åren, tills jag blev 18. Då. Ja. Och, som tur är är det här preskriberat nu. Ja. Eh, så jag kom bland annat sjua i SM när jag var 16 eller 17, men i pappas namn. då. Ah, okay. ja. Ja, det är Spännande. men uh, När hittade du aktier? När liksom dök det upp på radarn? för Det kanske inte fanns hemifrån? Då, eller? Nej, utan det, det kom nog efter att jag fick lite kapital på poken och såg många pokerspelare som började på aktierna. Uh, och Det här var 2008, så att det, det var inte bästa startåret. Ja, oh, fast det är bra inköpslägen. Sett till lång sikt. Men du kanske blev några där jag, jag kom lite för tidigt. Där. Hade jag varit Ett halvår senare hade jag varit perfekt. Men nu så droppar jag så här 40 på fyra månader i Swedbank och andra stabila bolag. Ja, just det. Uh, så, så då, uh, det var inte så kul. Och Då la jag bara ner aktier och tänkte, så här, men vad kan man göra istället? Och vad istället? sökte efter svaret några år tills jag hittade krediter. Ah, Okej. Okay. Så Swedbank var liksom bland de första aktierna? Yes. Ja. Jag tror det var den första. faktiskt. Men, för det vet jag, det var bakgrundshistorien, finanskrisen och så mm. ville du hitta alternativa investeringar. Och Där någonstans började idén till SaveLand dyka yes. upp. Kan inte du bara berätta med dina ord, vad gör SaveLand idag? Absolut, Absolut. SaveLand är ett fintechbolag. Vi tar vår verksamhet utifrån två plattformar. Den ena är den som kanske mest välkänd är vår investeringsplattform. Där kopplar vi ihop investerare av olika typer med olika kredittyper. Fakturaköp, konsumentkrediter, företagslån, fastighetskrediter och så Det är den ena biten. Den andra plattformen är vår faktureringsplattform som vi köpte 2018, september. Och som är liksom en full reskontraservice där vi kan catera allt från lilla plåtbolaget på hörnet till stora medlemsförbund, typ kavia som vi gick live med. här på några veckor. Ja. Och liksom det bredden är att någon skickar 10 fakturor i månaden, någon skickar 130 000. Fakturor i månaden. Just det. Och Hela vår logik med det här förvärvet var att vi ville att en del av fakturorna skulle bli finansierade. och Då så flyttas de till investeringsplattformen. och har vi vårt eget ekosystem. Hur många gånger har du berättat den? Jag, jag såg det på ditt leende <laughs> att den var ganska inövad nu. Nej men det är klart att eh, två månader sen inte så många gånger. Nej. Sista två månaderna många gånger. Ja. Nej men jag vet ju att du får göra det, för nu är ni i full fas och <laughs> ni ska ja. inte i börsen. Och du har varit på massa roadshows och, och träffat investerare och allt sådär. Så, ja, det var därför jag ville att du skulle jag såg få, det. Få, få dra den en gång ja, till. Jag bjuder på den. Ja men tack så mycket. Nej men det, det, är ju en, det är ju en ganska spännande setup om vi ändå ska prata lite om Zeeland. Mm. att eh, det finns ju en del alternativa investeringsplattformar- där man kan investera i peer-to-peer liksom -peer lending. Absolut. Då kan det kan vara företagslån, fastighetslån det kan vara blankolån till privatpersoner. Mm. och så vidare. Så vidare. Det är ju ena benet. som yes. ni sysslar med. Och visst är det till alla möjliga? Det är både fastigheter, företag och, yes. blanko och allt så det är där Vi oss. Där vi har inte bara en av de här typerna, utan vi har fem olika. Ja. Och Sen är det ju det andra benet, som är fakturering är väl vad man kanske i första hand säger. Det här är liksom. Men det yes. finns ju många andra delar. i Det, ja, det är att yes. liksom lösa finansieringen för bolagen. Ja, men precis. Grunden är alltid en faktura. Ja. Och Sen så kan antingen kunden betala, den eller så kan vi finansiera. den och liksom Företaget får betalt på det sättet. Just det. Och så att de här Fakturorna kommer ju in i den här investeringsplattformen yes. där jag som privatperson eller andra privatpersoner då kan få investera i fakturorna. Ja, precis så. Men de andra företagslånen och fastighetslånen, och sånt, mm. förmedlar ni dem? också? Vi har en partimodell där. Så att okay. vi, eh, vi kan ha som vi kallar originators som kreditgivare som kopplar upp sig till oss via API eller manuellt och kan eh, finansiera sina krediter. Därigenom. På det här sättet behöver vi inte hitta alla krediter själv och liksom betala dyrt för kundanskaffningskostnaden, utan det har någon gjort i ett tidigare led. Ja, Sparpodden-lyssnarna de är ju mm. intresserade av investeringar. Så att mm. Man kan ju då antingen investera sina pengar i de här företags- eller blankokrediterna yes. och få en stabil avkastning. Det är väl vad man är ute efter. Ofta. Precis. Eh, och sen Om man då köper bolaget SaveLand, mm. hur tjänar ni pengar? Ni tar en liten... Katt på någon ränta någonstans precis. kanske? Precis. Vi, vi har ganska, eller väldigt mycket återkommande intäkter i olika slag. Uh, så vi ser oss som SAS-bolag i många, för att slänga oss med något bra ja, men intryck. Nej. Uh, ja. Ja, men så på, på, på plattformen, precis som du säger, så har vi en service serviceavgift som är performance-based. Så att när du som investerare på plattformen får ränta så tar vi 10 av den. På det sättet har vi samma incent incentive som dig att ge ut och förmedla bra krediter. Ser man på faktureringsplattformen så är det Tick per faktura. Och, menar, ett bolag skickar ju fakturer varje månad. på det sättet blir de återkommande. Yeah. Och så är det olika pris då, beroende på om du skickar 10 000 eller 130 000. Fakturer. Och hur ser intäktsfördelningen ut idag i vill, liksom, i resultaträkningen för Land Group? Precis, då? Eh, där 75 är hänförligt till investeringsplattformen och yeah. 25 till faktureringsplattformen. Ja, just det. Och vilka marknader är ni verksamma på? Är det bara Sverige- eller är det liksom Norden? Polen och, Finland också. Okay. Polen och Finland. och Är det via förvärven? Eller? Ni Nej, förvärvet var i Sverige. Ja. Men Polen gick vi in i med, eller vi hittade utvecklare 2016–2017. någonstans där. Aha. Och sen Därefter så insåg vi att det här är en väldigt intressant marknad. Vi har redan liksom tagit första Och vi kunde hitta bra, erfarna kontakter och liksom landschefen via deras nätverk. Så vi slapp mycket av den här första risken. Så då var fin eller Polen förlåt, första landet vi gick in i. Ah, okay, just det. Och Finland, det, det, det är liksom naturligt bara liknande som Sverige? Eller? Ja, både och. Men det, man, eller jag tänkte också fel på det här. Jag tänkte just att det var ganska liknande Sverige. Ja. Men sen så får man den här frågan ah, varför ni inte in i Tyskland. för? Så, ah, men det är så jäkla jobbigt. Det är mycket hårdare reglering och allting sånt. Uh, och då så fick jag frågan ah, men hur mycket jobbigare det är. Är det två gånger? Tre? Fyra? Jag bara, ja men fem gånger ser vi. Ja men hur mycket större är landet då? Tjugo gånger. Så det är den som man har med sig när man utvärderar nya länder. Men Finland var faktiskt att vi följde med en befintlig kund på faktoreringsplattformen. Ah, okay. Så då minskade vi också risken, det var billigare att lansera, vi kunde testa våra tjänster och så vidare. Ja, ah, okej. Okay. Men jag tänker lite nu så här, att komma in till börsen, då är ju ambitionen att växa. Mm. Är det internationell expansion i kombination med att växa på de befintliga marknaderna? Eller hur, hur det liksom absolut. I planen. Vi är ju knappare börjat skrapa på ytan egentligen ja. på, på någon av våra marknader. Så eh, Vi ska absolut gräva där vi står, men vi har en naturlig expansion ute i Europa också. Så vi kommer här under Q2 eh, välkomna investerare från hela Europa så att de kan investera på plattformen, ja. både i SEK och i Euro som kommer i Q2 eller Q3. Och där, då är vi ju helt plötsligt potentiellt i alla europeiska länder. Ja. Eh, ser man till eh, faktureringsplattformen, ja då är vi nog ganska nöjda för i år. där vi är. Liksom. Ja. Eh, Sverige och Finland, framför allt. Eh, och, <här> Nej, men, för det är intressant att bara förstå, om man tänker sig liksom framåt. Då, eh, som investerare i Save Land Group då, vill mm. man ju, då behöver man ju följa dels hur mycket kapital ni har på plattformen. Mm. för där då för varje räntekrona betalas ut så är det en liten katt som ni får. Ja, exakt. Och sen då för varje faktura som skickas så är det någon krona som det dras. Det låter som att du har läst prospektet. Ungefär hur mycket är det <laughs> i varje ben? Äh, liksom. Finns det en sån yield på AMS? Ja, på på kapitalplattformen, kapitalplattformen, är det ungefär 16 öre per krona just nu. Okay. Och per, på transaktioner så är det 11 kronor per faktura under 2020. i varje fall. Aha. Är det liksom så här konkurrenskraftiga priser jämfört med konkurrenter? För, för, för Det finns ju konkurrenter, men mm. sen om det finns, finns det någon liknande helhetslösning? med båda plattformarna? Inte vad vi har hittat. Så att det, kollar vi... kollar på respektive plattform så kan vi hitta konkurrenter, men inte slå ihop det. Och där skulle jag säga att På sikt så kommer absolut priserna pressas med liksom marginalen. och ju större vi blir. Men det, vi kommer fortfarande, det finns så enormt stor marknad för båda att växa på så att det är inte någonting man behöver nästan ta hänsyn till. Ja. Men vad, vilka synergier finns det mellan liksom faktureringsplattform Plattformen och investeringsplattformen för er? Är det just de fakturerna som ni skickar mellan? Det där Precis. behöver ni inte ha någon det, det är den största. För Kollar du på, ett, på våra konkurrenter på investeringsplattformen så deras största utgift i alla bolag är på kredittagaren. Mm. Och Den får vi automatiskt via faktureringsplattformen. Dessutom så har vi ju en, en mycket längre historik så att vi får bort en del liksom fraudrisk och liknande. som är bra för oss. Men faktureringsplattformen blir också bättre, för att den kan nyttja vissa av tillstånden som investeringsplattformen har. Har, typ att kunna initiera betalningar som betalningsinstitut. som investeringsplattformen är. Ja. Så, det, så det finns, Den största är fakturorna, men sen finns det lite under också. Just det. Om du får drömma lite fritt, och, och så där, vad, vad, vad skulle man kunna addera på härnäst? Vad, vad, är liksom, vad tänker du dig? Vad vill du bygga framöver? Mm. Finns det ytterligare något ben och vertikal som skulle kunna addera på värde? Jag skulle säga att vi kommer fokusera rätt mycket på där vi är just nu. Ja. För att det är, vi, är, vi är bara 46 anställda, så att vi ska inte liksom spread to fin. Och Vårt fokus är snarare att lägga på fler kreditalternativ på plattformen. Vi har exempelvis nu inte leasing. Det skulle kunna vara ganska kul att lägga till. Så att mer att bredda den paletten så att investerarna får ännu fler val. För Det är alltid de som styr vad de vill investera i. På faktureringsplattformen så är det bara att fortsätta vara Best in class med funktioner med avstämning och vinna-affärer. Ja, ja. Det är bara privatpersoner som får investera? som Kan sätta in och investera. Det inte, kan företag göra det? Ja, det kan... juridiska personer kan göra det. Ah, okay. och, ja. sen, sen har vi en, ett avtal med en institutionell spelare som investerar via plattformen också. Och då är det ett dedikerat flöde. Ja, för jag upplever ju att det finns kanske inte så där jättemånga Paketerade finansiella produkter, alltså typ fonder eller liknande som mm. har det här som underliggande. Nån finns det säkert där ute. Men... Ja, men det finns typ två eller tre stycken. Ja. Och, men då är, det, då är du inne i en fond med lite sämre insyn och liknande. Här har du alltid en connection, en till en. Ja. Men sen så är det så här, vad är det är man vill exponeras mot? Är det liksom Tillgångsslaget krediter? Ja, men so be it. Men jag tycker då är bättre med liksom p2pr, en mot en, för du får lite högre avkastning. Oftast också. Ja, ytterligare mellanhänder kommer ju bara katta. Precis. Men om, om man nu då är en investerare i Saveland, eller att man går in med investerat kapital, man mm. liksom vill investera i krediter. För varje säg liksom 10 000 man stoppar in, hur mm. många olika krediter sprids det där ut på? Vi kan ta en genomsnittlig investerare, så har de 40 000 ja. kronor på plattformen. Ungefär, och då har de en bit över 300 krediter i sin och. portfölj. Så där kan man styra lite själv också vilken typ av kredit du vill investera i och hur mycket av ditt kapital du vill sätta i varje enskild kredit. så Vill du ha en fördelning på 1–100 ja, ställer vi in det och sen så löser systemet det. åt dig. Ja. Och Vad skulle kunna vara fördelen? då, Kan du välja de höga räntorna? Mm. Men då är under fatta med att det finns en hög kreditrisk här. ja men Precis. Alltså, räntan ska ju alltid avspegla risken någonstans och durationen på lånen. Men vissa hos oss... Eller vissa har ju konton på flera plattformar. Och Då vill de kunna dra upp sin risk, eller hur mycket de investerar. i varje enskild kredit. Ah. För Det blir fortfarande rätt för dem, totalt sett, men vi har inte hela sanningen. Ah, okej, okay, okay. ah, okay. så, så kan det vara också. Mm. Eh, vad, vad, liksom, det känns som att I Sverige är ju det här ett relativt nytt fenomen, peer-to-peer mm. -peer lending. Alltså 2014 har du hållit på så det är ju ett tag, ja. men det har inte funnits i 30, 40–50 år. Nej. Eh, hur, hur liksom... Hur gick det i coronakrisen? Och så där? För det är den kanske många vill peka på att man inte varit med i en finanskris. Mm. Och så. Hur upplevde ni det? Funkade allting? Liksom ökade kreditriskerna? Eh, det, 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 fun det funkade bra. Ja. Eh, vi levererade fortsatt positiv avkastning. och jag tror att Vi landade strax över 10 på hela 2020 på investerat kapital. Mm. Så det är fortfarande högre än vår målavkastning. Men det är precis som du säger, det är många som sagt, ja, det har sagt att inte varit med om en finanskris. Men kreditmarknaden i flera hundra år har varit med om flera finanskriser och den avkastade positivt under 2008. Okay. Ja. Fördelen med kredit är att du har inte har samma nedsida, men du har inte samma uppsida heller. Så du får liksom nöja dig någonstans mitt emellan. Och det är därför det bara ska vara en del av en portfölj. Men, men vi klarade oss bra. Som ja. bolag var det såklart läskigt i, i mars förra året. Och jag kom hem från USA då precis och såg att alla affärer var länsade på vapen och toapapper. Och, och tänkte att Oj. Det, här och det här var mars eller att... ja, exakt. Jag tror mars? Jag landade tju... Precis när Trump stängde gränsen så åkte jag och farsan. Och sen under tiden vi bara USA. När vi landade då var NHL NBA allt inställt, så vi fick en annorlunda resa. Och, uh... och ni skulle bara dit för skojs skull? Liksom. Ja, för, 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 för. Mm. Mm. Och liksom se all sport och skjuta ja. vapen. Allt, sånt här. allt var inställt. Oh. Så att, och sen fick jag åka tillbaka och krishantera då kanske lite i bolaget? Ja, men lite så. Det var inte den, den mest behagliga semestern. Eh, och där ser man, där var det skönt att ha en seniorstyrelse som har varit med förr som sa att vi, vi drar i bromsen nu snarare än om två veckor. Det är alltid lätt att öka på snarare än att sänka ner för sent. Så där har en seniorstyrelse verkligen hjälpt oss. Ah, okay. eh, men, otroligt intressant. Finns det någon... Eh, du Vad var målavkastningen? Ni hade nått 10 under året. Ändå. Precis. 7–9 är målavkastningen. Och Det styr ju investeraren lite själv. vilken kredittyp den vill investera i. Ja. Så det, är vi, det är därför vi har ett spann där. Och ser man Historiskt så har vi levererat högre avkastning. Men i takt med att vi bolagsrisken minskar för vi blir mognare. Vi får andra typer av krediter så kommer det minska eller sjunka också. förmodligen. Just det. Och Den räntekatt som ni tar sen mm. som ersättning för allt det här är den också baserad på kreditrisk? eller liknande? Eller? Nej, den ja. är 10 flat. Okay, men den är inräknad i vår målavkastning. Ah, okay, just det. Ja. Men oavsett, ni tjänar bara när kunderna tjänar pengar. På yes. Och Tjänar de ingenting, så tjänar inte ni någonting. Så Det är schysst, det är fair. Mm. Liksom. Ja, men spännande. Du, också av nyfikenhet... Liksom processen att ta sig till börsen, det är inte mm. helt enkelt. Eller. Finns det någonting du har eh, någon insikt där? Är det mm. förändring i bolaget? om? ni har behövt liksom, ställa om? Ja, men det skulle jag säga. Vi har ändå funderat på det här i två, tre år och mm. gjort små anpassningar. hela vägen. Och Det tror jag har varit väldigt skönt för oss, också. för processen har inte blivit så jobbig. Och det är också våra, du måste ju ha en finansiell rådgivare och det har vi haft Carpura och de har ju sagt att ni var väldigt börsfärga från början. Vi har inte behövt justera i princip någonting, ja. så det har underlättat. Så börjar man i tid och har ett, två år, ja, men då hinner du. Men ska du börja sex månader innan och inte ha en styrelse på plats, du är inte euro då blir det stressigt. Ja. Men jag tänker att ni är ett finansbolag, det finns, ni, är, ni är vana med att det finns lite mer regelverk och sådär och efterlevnad. Exakt. Så att det har kanske funnits naturligt i det någon. Ja, men så alla sådana policies och liknande har funnits och efterlevts. Ja. Så att, men det är precis som du säger, är du inte under, någon, under tillsyn av någon myndighet, då tror jag att har en längre resa. Ja. Men, du, man får ändå kalla dig lite serieentreprenör då, du har mm. haft åtminstone två bolag. Ja, absolut. Varför så här, starta ett finansbolag? Det är mycket reglering, det är mycket extra meck, känns det som. Ja, jag, jag har <laughs> försökt göra ett löfte till mig själv att inte gå in i något med ett bolag. Ah, okay, Men det ja. är vad du jobbar med, så kommer det någon form av tillstånd. Samtidigt... nu, I början så var det en, en uppförsbacke. Men nu när man har varit inne i det så blir det snarare en, en fördel för en själv och liksom entry-to-barriers för konkurrenter. Ja, så att jag tror snarare att det, det, de här inträdesbarriärerna som, som många pratar om, de finns verkligen och de blir större. För att i Sverige, om vi tar nu Finansinspektionen, så har inte vi någon sandlåda, sandbox, eh, där man kan testa en lite lättare till sånt som du har exempelvis i UK. Uh, så där skulle jag säga det är en ganska stor skillnad. Ah, okay. ah, för ni behöver ha de fulla tillstånden? så att yes, säga från, dag, att från day one. Ah, okay. och, och har ni haft det här liksom sen 2014? Vi fick vårt första tillstånd 2015, för då blev det... 2015. 2016, ja, men 2015. Eh, för Då blev det en ny lagstiftning, eh, ah. lagen om vissa konsumentkrediter. Ah. Eh, och Sen adderade vi på med betalinstitut något år senare, som, gör också, som också var en liten lagändring. Och Sen dess har det varit eh, samma reglering. Ja, ja. Ja, men spännande. Men du, jag vet ju att du är ju liksom mycket börsintresserad också mm. och handlar mycket med aktier. Du satt ju till och med i Enlabs styrelsen mm. fram tills att budet kom. Eller du kanske det innan? Jag sa till Niklas ordförande, att jag ville fokusera ja. på Saveland, Och Det här var i början av 2020, så att jag lämnade styrelsen i maj. Okay, ja. Så att Det första indikativet att budet hann komma, För det tror jag kom 20 februari. eller något sånt. Men bara av nyfikenhet, av Hur liksom landade du där? Var det också någon form av mål och ambition att gå in i en börsstyrelse? Eller bara följde sig naturligt? Du var väldigt intresserad av bolaget, Nej, men egentligen så var det var väldigt, ett väldigt bra steg för mig. Sen ja. så hade jag inte så mycket att säga till om jag, alltså jag för att bli invald. Men det kom att Niklas Broten var en av våra första externa investerare och han, Vi klickade väldigt bra. och Han visste att jag hade en pokerbakgrund och kunde en del och, sånt. Så då frågade han mig. och Det var en enormt lärorik de tre åren. Ja. Men nu, nu är det liksom fokus save land som yes. gäller. Ja Inga andra så här, uppdrag utöver? eller någonting sånt? Det känns ju som sagt att du gillar att ha mycket... Ja, precis. Inga, ja. inga styrelseuppdrag. Jag har investeringar både onoterat och noterat. Ja. Men det är ju mer för nöje och att förhålla sig ajour med, med branscher och liknande. Är det liksom i gaming och sånt som är, om vi snackar om börsnoterade? Följer du börsen mer noga eller hinner man det som? Jo, man hinner ju ta upp Nordnetappen någon gång per dag där. Ja, men det är bra. Det finns alltid, det finns alltid någon kaffe, kafferast. Eh, mycket iGaming, eh, men också en del, jag skulle säga, väldigt Twitter-relaterade aktier. <laughs> vad, vad betyder det? Eh, men du, har, eh, du har Angler, du har Intervac, du har Cambio eh, och Kindred. Ah, Okej, okay, yeah. ja. De, är, de som det skrivs mycket om på Twitter, Precis. kort och gott. Eh, men, va, va, vad tänker du liksom med börsportföljen? Har du en strategi? Hur är du som investerare? Eller ja. är, Följer du Twitter? För, för Det finns ju många otroligt skarpa människor på Twitter som är jättegenerösa med att dela Absolut. analyser och insikter. Och, men man och... behöver också kunna... Du, du behöver kunna läsa lite själv. också ja. det, det är väldigt bra filtrering. Skulle jag säga ja. uh, För jag hinner inte själv sitta och screena. Så att jag ser intressanta bolag, jag ser någon pitch, men sen så läser jag in mig själv. Ja. Som investerare så är jag väldigt långsiktig. Jag tror ja, jag sålde en aktie typ, förra året. Det var när jag var, blev tvångsåld i Enlabs på grund av belåningen kraschade under corona. Ja. <laughs> uh, men då hade jag inte så mycket val heller. Men uh, det var lärorikt. Uh, så att, uh, jag läser själv och jag är långsiktig. Jag har inte tid att trada och jag är för dålig för att göra det. Sagt. Det är en bra insikt också. Mm. Uh, har du alltid varit så långsiktig? Det, det låter ju som att en del bolag bara la man ner och så börjar man med pokern och sen. Ja, men jag skulle nog säga det. Jag, jag... Och Swedbank, liksom, du ja, har det, inte det... suttit med hela vägen upp sen. Nej, tyvärr. Uh, men nej, jag går aldrig in för att li liksom bara ligga över en rapport. Uh, utan jag skulle säga att det är alltid 12 månaders horisont. Och Det är ganska skönt att kunna släppa det och du kan ta någon dålig rapport. Sen så läser jag alla rapporter för att se om det är något som avviker jättemycket. Ja. Men oftast är det bara ett hack i kurvan. Ah, okay. men, men så att Det finns ingen sån där uttalad strategi att den här typen av bolag du ska bara fokusera Nej, på? Nej, det ska jag inte säga. Man, man lite får vända sig efter vad som är hett och populärt. För Igaming har ju gått både lite ur och i liksom, eh, popularitet. Mm. Nu är det ju ganska hett igen. Efter några år med lite svacka innan Precis. det var 2017, 18, 19, där det var ganska hett. Exakt. Och nu sista kvartalet har det varit rätt iskallt. Ja. Uh, uh, veckan, två veckor, tre veckor. Men det kan svänga uh, fort. Ja. Alltså, ja. Och man, man glömmer bort det, det är ja. så här, det, det som hände för ett år sedan, Man glömmer bort hur jobbigt det är att, att se rött i portföljen. Så, så någonstans tror jag det är hälsosamt att vara långsiktig på riktigt och orka sitta igenom. Du lär dig mycket om dig själv, din egen process. Du, man blir mer kritisk mot sig själv. är det Och rätt case? Och sen kanske du ännu mer conviction och kan dubbla upp på liksom lägre nivåer. Ja. Men, så hur, hur tänker du nu? då? Ett angler som faller 20 på rapport och sånt. Är, är du sugen på att dubbla upp där, eller har du is i magen? Eller Jag Får har du panik det. också? som alla andra? Nej, inte panik. Och det har man mycket att tacka poker för. Att så länge du har tagit rätt beslut så kommer utfallet variera, och variansen. Ja. men på sikt så jämnar det ut sig. Så att nej, jag har köpt och fyllt på i både Kambi, Angler, Kindred och ja. Evo. Liksom. Det är en bra insikt, det här med lärdomen från poker. just att mm. Så länge man har edgen på sin sida och mm. bettar liksom som ens strategi är tänkt så funkar det. Sen att Ett bett kan bli dåligt, ett annat kan bli bra. Men Totala utfallet funkar. Finns det någon annan sån lärdom som du vet nu som du gärna hade sagt till Ludvig som köpte aktier där 2008? Mm. Jag, men jag tror att jag fortfarande gör felet ibland att jag gör lite för dålig research själv. Mm. Jag tror att jag skulle kunna bli ännu bättre på att, på att lägga ner tid och förstå, kanske inte bara här och nu och ett år, men utan långsiktiga trender. Men det kommer tillbaka till tidsavvägning. Är det värt det för mig eller inte? Uh, och sen så tålamod. och Lite mer skulle jag säkert kunna tjäna på att förstå bättre ingångar i aktier. Men då är jag tillbaka, du ska kolla flöden på ett annat sätt. som jag jag inte känner att jag har tid med så att man, man måste prioritera sin tid. Men, och Du tänker att det här med researchen kan hjälpa med övertygelsen? Att Absolut. man ännu mer då eh, inte får panik när de här ljumna rapporterna dyker upp mm. och marknaden plötsligt bara vräker ur sig Ja. Det är det jag tycker också är ganska fascinerande med börsen. Att någonstans man kan läsa på hur mycket som helst men man kommer ändå aldrig liksom veta vad nästa person om den klickar på köp eller sälj. Exakt. Det ligger ju helt utanför ens egen förmåga. Sen kan man ju påverka sin egna övertygelse. men Om alla andra är oövertygade så mm. kan ju caset ändå falla. Ja och jag tycker det som är ett av de tydligaste sakerna där det är, där jag tycker väldigt många tänker fel sticker ut säger, mm. det är just insider-sälj. Att Det är väldigt många som får extremt mycket panik över insidersälj. Näst senast som jag har minne, det var Evo. sålde på 600, ner till 550, och sen gick det ner till 480. och vände något sånt. Och sånt. Det, det, det finns hundra anledningar att sälja, men det finns bara en att köpa. Och Det glömmer många bort. tycker Jag mm. Och jag ser hellre att en vd kanske inte har hela sina livsbesparingar i ett bolag utan att han kan lasta av för att kunna ta bättre beslut. För är vi tillbaka på den här ja. så är det, Har du 60–40, att 60 det går bra och 40 det går dåligt då tror jag att det är mycket lättare för en vd att falla tillbaka och köra the safe way mm. som kanske är bättre för han själv, men inte för alla aktieägare. Mm. Och Det är ju alla aktieägare som ska, ska representera i alla, i alla ögonblick. Ja. Ja, den är bra. Men samtidigt, är ju man vill ju också att det ska vara lite svettigt mm, absolut. Den, så att det finns en Extremt hög motivation av att leverera. Absolut, Pilotskolan ska finnas där. Ja. och det sätter jag jag som krav på de arbetar med. Hur ja. ser vi... det ut i Saveland, då. Det är rätt bra pilotskola. Ja, det jag säga. Vi har... Av alla topp 5-ägare så tecknar alla i, ja. i noteringen nu. Alla vi som är operativa har lockat minst ett år. Jag har också lockat år två på 80 liksom den som är tredje störst på listan. Alla i ledningen äger aktier, förutom kreditchefen som jag sagt inte får äga. just för att liksom vara helt Och vara alla lägen. Mm. Eh, och enormt bra intresse från anställda att eh, teckna också. Ja. Det, det låter som att ni verkligen har tänkt igenom och att pilotskolan är eh, en viktig del. Ja, absolut. F finns det någon investerare som du har inspirerats av mycket? Levande eller kände levande, eh, känd eller Ja, det det, finns... är det liksom Buffett? Har du också studerat Buffettböcker? Lynch ja, lite mer, skulle jag säga. Ja. Och just det med att testa produkterna. Ja. Uh, sen så läser Jag, jag läser väldigt mycket management-böcker i, i olika former. Och Man plockar upp lite från olika personer. Så att det, det är svårt att säga att jag är EN som jag är superinspirerad av. Uh, men överlag skulle jag säga att uh, finanstwitter håller en väldigt hög nivå. Om man följer rätt konton. Så Om konton. Uh, där hämtar jag mycket inspiration. Just får man kolla vilka du följer för att se vilka som är de rätta kontona. Ja, eh, ja, tillbaka till investeringslärdomar. för det är det som är är som lite mm. kul. Sparpodden-lyssnarna tycker att mm. sånt är lite spännande. Eh, finns det någon sådär tok tokmiss som du har gjort? Någon, liksom, sämsta investeringen eller någonting sådär som har gått riktigt snett som du har lärt dig av i efterhand? Mm. Ja, men en lärdom som jag drog under förra året med just Enlabs eh, och när jag blev tvångssåld det var att belåna inte dina aktier i noterade bolag. Ja. Det det kanske kanske inte är aktuellt för för så himla många av lyssnarna. Men kanske för några. Och det var ju ändå. Jag fick ju mina varningsmeddelanden och jag fyllde på och fyllde på. Till fyllde på, slut kunde jag inte fylla på mer. Uh, så att Det, det är sved och det blev väldigt dyrt i efterhand. Ja. Men det var en, jag är väldigt tacksam för lärdomen. Och Det tror jag överlag är något ganska bra. Att försöka hitta det positiva i något som är väldigt negativt för att lära dig det och inte göra det felet igen. Och ju samtidigt nu är jag så pass ung, så att de här pengarna, det är läropengar. Men jag kanske slipper göra när jag är 50. Ja. Och förmodligen kommer det vara större pengar då. och Så vidare Precis. Men så so no, no more belåning. Eller, för belåning är ju lite så där vanskligt. Mm. I nedgångar så jobbar det mot en. Delvis så finns det ju ofta ett belåningsvärde. Det kan krympa. Precis. och inte annat än att Aktien också då faller i värde, vilket naturligt gör att exact. belåningsvärdet blir ännu mindre. Så det blir liksom liksom dubbelnock och sen ja. plötsligt där någonstans så ringer mäklaren och säger att nu är det dags att sälja eller stoppa in mer pengar. Precis. Men hade du, hade du redan lite för mycket belåning? Eller var Nej, det, eller på? alltså den gick ganska brant. Eh, liksom vad gick vi 50% på, på, på några dagar. Ja. Och sen så kom Lettland att de stängde ner. Så det var mycket så här event på event. Men det är fortfarande bara med själv att skylla. Ja. Så att, jag, jag kunde aldrig förutspå det. Jag hade du frågat mig 20 februari något sånt, när jag köpte senast ja. eh, och sen fick jag sälja en månad senare. Det, här, det, ju, det fanns inte. Det såg väldigt bra ut och sen så kommer någon okänd händelse som du inte kan påverka. Så det är den fallhöjden du behöver ha och annars så, så får du vara beredd att det svider rejält. Ja. Nej, coronan tog oss alla med en överraskning. Man hade aldrig kunnat det är också bara så här galet nu i efterhand. Där och då var det ju helt crazy. Man, mm. man fattade ingenting och Börsen bara tog full och det föll och fortsatte att falla. Mm. Och En del enskilda aktier var ju nere 50–80 ja. Och Sen så sitter man här typ exakt ett år, mm. bara lite mer. Och så, Det känns som att det är en evighet sen, för att det har gått upp så mycket. Men det är så mycket, som har hänt, så mycket konstigt som har hänt också. Ja, verkligen. Och, ja, jag, jag är inte tillräckligt klok för att bli klok på det. Nej. <laughs> jag har försökt zooma ut och se. men... Det, det, det är ett unikt event än så länge. Ja. Men det finns ju statistik som visar att om man tar alla pandemier nu hur ofta de inträffar, så ställer coronan till det. Rent datamässigt. För rent Nu är det ganska hög chans att det kommer inom kommande tio år igen. Någonting sånt. Så det är allting för att det händer oftare, så blir det större sannolikhet att det händer igen. och så vidare. Ah, okay. Men då får vi se. Jag menar, säg så här, Det här med lockdowns... Om, inte Kina hade, om det inte hade börjat i Kina, och Kina hade börjat, då är frågan om man hade vi haft lockdowns över resten av världen? Nej. För det, finns, det fanns ju inte i in någon av handböckerna eh, från, från liksom någon av forskarna att det här är så du skulle hantera det. Men de klarar det för att Kina är Kina. Ja. Och Pandemier har vi haft förut, men vi har aldrig någonsin haft ett sociala mediernätverk som direkt kunde sprida mycket information och falsk information. Precis. Och, samma, och mycket liksom ATH på resor mellan kontinenter och liknande. Ja. Ja. Um... Så att, eh... Det var så många saker som bara slog ihop. Och Det är väl det det ofta gör i en kris, krasch, eh, sån där oförutsägbar händelse. Då bara fortsätter att dyka upp, de där precis. små felen. Och Det är väl lite det vi upplever nu efter också. Att När det är bra saker så tenderar de att ackumulera, mm. precis som de negativa. sakerna ackumulerar. Jag bli, Man blir heller inte klok på det, men man får någonstans bara acceptera det och hänga med på resan. För Det är precis. ganska spännande, Och framförallt i börssammanhang. Där det man liksom aldrig riktigt kan greppa. Sitter du och tänker så? Där, vart är börsen på väg? Har vi en bubbla nu när det har gått upp så mycket? över året eller? Det, det är klart att tanken slår en, och man läser mycket kring det, ja. men nej, jag, jag är inte där. Utan jag är på att ligga lång och vara i, ja. i marknaden. Har historiskt varit bäst, försök inte tajma, utan ligg i princip fullt investerad. Ja. Och Hur tänker du – då aktier, fonder versus alternativa investeringar? Hur ska man ha relationen i sin portfölj? Eh, om, jag, jag, om, om jag pratar för egen del, så ligger jag absolut största merparten i aktier. Ja. Men jag har... Kan det vara idag, 15 kanske i peer-to-peer hos då. Ja. Eh, Och Vi rekommenderar någonstans 20 eh, hos oss eller hos andra liknande, liksom investerare i krediter och sen någon fördel mellan aktier och fonder. Men Det har att göra med vad du är i livet. Är du 20, 25, 30? Ja, men då kanske du bara ska ha aktier och sen går du över till fonder när du ska minska risken. när du är 50, 55, 50, ja. Så det där är ju helt beroende på person och riskaptit. Ja, Men så är det ju. Men jag tänker, det är företag allt som allt eller privatpersoner man exponeras mot om man nu då investerar via Saveland. Mm. Eh, Så att du, du, Man får ju den då, kopplingen och du sprider ju risken. Och, och, vad har varit kredit... Förlusten historiskt sett? 2014–2020 så ligger den under 1 per år, per år. Eh, på, på kollektivet. Liksom. Ja. Det är otroligt imponerande. Mm. Men visst är det vanlig depå, så det beskattas som en ränteinkomst? Exakt. Eh. Så att vi, vi, du skattar 30 som ja. fysisk eller privatperson. Uh, juridisk person sköter beskattningen själv uh, i liksom sin resultat och ja. resultaträkning. Uh, vi har krigat att få in det i en ISK eller KF, men uh, det går inte i dagsläget. Uh, de har löst det i UK, så att jag hoppas och att vi, vi kommer försöka driva frågan också, att det ska komma till Sverige. Ja. Ja, det, finns det någonting tekniskt? Det behöver du väl inte göra? Det är väl bara Nej, det är rent att... lagmässigt. Ja. För Du måste ha värderingen eller liksom ha undantag. Så, så det, det ska till en lagändring. Ja. Hur ofta får man ut liksom, Blir det ett kassaflöde man får? Rör, eller får du tillbaka yes. det när du, ditt investerade kapital... Återinvesteras det, eller realiseras det hela tiden? Det realiseras och återinvesteras hela tiden. Okay, yeah. eh, så, så, så att vi, vi har ett verktyg, som vi kallar Smart Invest, som automatiskt placerar ut efter dina eh, kriterier. Eh, så När pengar kommer in, det kommer nya krediter, då matchas det eh, enligt, enligt dina preferenser. Och, så du, har du varit med ett tag, då har du kassaflöde nästan varje dag. Ja. Men annars är det mest i slutet av månaden som försöker lägga. våra amorterings- och betalplaner. Aha, okay. och är, tro, märker du liksom att det är så en del använder det här som investering? Att man vill ha det där kassaflödet som ett alternativ till en utdelningsportfölj? Typ? Absolut. det skulle jag säga. Och Där är det också fördelen att du kan ju stänga av din utlåning och ackumulera upp pengar. och ta ut. Så att Du kan ju styra själv. rätt mycket. Okay. Och sen Behöver du inte pengarna, då slår du på den igen och kör. Aha, just det. Spännande. Men du, så här Avslutningsvis, Saveland, ni är på väg till börsen. Mm. Det är täckningsperiod nu fram till 28 maj. Ja. Och När beräknas det vara första handelsdag? Då? 9, juni. 9 juni. Och Ni tar in ungefär 50 miljoner. Stämmer bra. Och så blir det då, givet värderingen, ungefär 500 miljoner i market cap. Eller 400. Mm, nej. 285 plus 50. 3 285 plus 50. 335. Okay. Men du kanske avslöjar din egen värdering nu? Eller <laughs> vad marknaden kommer att värdera det inledningsvis. Vi ja. får se. Får se. Uh, någon dag kanske det blir 400 eller 500. Uh, men, och de här 50 då, som tas in, i alla fall, mm. vart var ska de gå sen? Vad är tanken att man ska använda de här? För? Det, är, det är väldigt framåtlutat. Ja. Så att 60 är expansion. och Det kan vara allt från organiskt till förvärv eh, på befintliga och nya marknader. Men, men det kommer, vi, vi kommer att använda pengarna på, på ett bra och klokt sätt. och vi har bra planer för det. Ja. Spännande. – Du Ludvig, eh, grymt att kunna få ha med dig här i podden. Att vara här. Och Det finns ju faktiskt chans, med jag får pitcha in. Absolut. Större chans tilldelning om man är Nordnet-kund och Saveln-kund. Ah. Då kan man i inloggat läge hos oss på Savelend klicka i jag har tecknat via Nordnet. Och då får vi upp det och då har vi rätt att ge dem förtur i eh, prioriteringen och tilldelning. Snyggt. Men man måste ju då också teckna via Nordnet. Det är där du tecknar de aktierna. Men om man nu då tror att det ska bli populärt, mm. den här IPOn så passar man på att bli kund på Savelend och skriver in då sitt Precis. personnummer hur mycket man har tecknat. Där. Exakt så. Snyggt! Du Ludvig, jag önskar dig all lycka till med både börsnoteringen och sen den framtida resan. Stort tack. Och Vi håller tummarna att det här går vägen så att du blir börsnoterad vd innan 30. Precis. På återseende, hoppas jag. Och, på återseende. och till er lyssnare. Vi hörs och ses igen nästa vecka också. Ciao!